Fan vad smart jag låter nu. Det blir som att sitta i någons trädgård. Det är ju precis det vi gör ju. Ja. Låt kommersen börja! Kolla proffsigheten. Jag är så här, bara jag får lira. Sen spelar det ingen roll vart jag spelar. Det är ju så här man har börjat på mindre ställen. Men man stoppar en elpiano till bilen och så drar man och lirar. Mot slutet av sommaren när vi insåg att vi hade sålt över 10 000 biljetter. Var också så här, wow. Ja, men vi gjorde någonting för artisterna.